Vad var min första kändiscrush? Nej, men... Jo! Du är lite för sofistikerad för att det här kanske ska vara din paradrätt. Fispinnar. Varför är jag med i Mello? Åh gud, jag börjar gråta. Vad hatar jag? Jag läser reviews om mig själv. Jag ser pannkakor. Ja, det gör vi. Alltså, nu öppnar jag upp mig här.